Hej Stuva, Jag heter Mia Landin och jag har förmånen att vara VD för Visit Värmland. Stort grattis från oss alla på 20-årsdagen! Det är ju fantastiskt stort att fylla 20 år och vi vill passa på och förutom att rent gratulera också tacka för jättemånga år tillsammans där vi har haft inspirerande möten otroligt transparent utbyte av varandra, varandras organisationer. Eh, någonting som vi uppskattar otroligt mycket här i Värmland. Och inte minst genom samverkan i det regionala nätverket som vi har förmånen att vara delar av båda två. Eh, men vi ser också verkligen fram emot de kommande 20 åren och får gratulera er på 40-årsdagen så småningom. Så fira ordentligt Stort grattis från vännerna i Värmland!